Hej på er! Idag tänkte jag dela med mig av Hollywoods hetaste makeup-tips. Och det här är någonting som i alla fall minst 90% av Hollywoods och de mest kända makeup-artisterna i världen gör när de gör sminkningar på kändisar och så vidare. Och det här makeup-tipset är väldigt effektivt, men man ser det egentligen inte om man inte vet om att det ligger där. Så nu när jag har berättat det här knepet för er så kommer ni se det överallt. Googla Kim Kardashian så kommer hon ha det på 90% av sina bilder i princip. Och det här tipset går ut på att man ger fokus till mitten av ansiktet och verkligen lyfter ansiktet och ger det mer liv och formar dessutom. Det som jag har på mig på huden just nu är en flytande krämig foundation. Använder du flytande foundations så använder du flytande produkter uppe på det här som krämiga concealers. Använder du bara puder eller till exempel mineralpuder så kommer du behöva använda dig utav torra produkter ovanpå det här. Du kan alltså inte använda en krämig concealer uppe på en torr produkt. Så använder du mineralpuder som jag ofta gör, så kommer du behöva ha en till exempel ett ljusare puder eller en ljus ögonskugga eller något liknande. Så det vi kommer börja med är att använda en ljus concealer. Du kan också använda en ljus foundation, men concealer täcker mer och kommer synas mer. Du kan för exempel använda Makeup Stores Cover All Chai Max Studio Finish Concealer. Jag kommer använda Paris Berlins concealerpalett och använda den ljusaste i den här paletten. Börja med att applicera med en borste eller med fingrarna. Och det enda man faktiskt behöver göra är att lägga sin concealer som en trekant under ögonen. Du kommer från ögonvrån, rakt ner till näsvingen, rakt ut på kindbenet och in under ögat igen. Lägga en triangel, en ifylld triangel under ögat. Och det här kommer göra att fokusen dras upp till ögonen. Det ljusar upp mittendelen av ansiktet, lyfter kindbenen och ljusar upp området under ögat som kan vara mörkt. Så det första vi gör är att lägga concealer precis under ögat. Rakt ner till näsan. Och ut på kindbenet. Och in under ögat igen. Och sen kan man gå på att dutta ut. Eller eventuellt en makeup-svamp. För vi vill ju inte ha det här uppenbara starka kanterna på den här triangeln. Alltså ser ni vilken skillnad det gör för ansiktet verkligen? Ser ni vilket lyft jag får på den här sidan jämfört med denna sida. Som vi vet så framhäver ljus och mörkt förminskar. Så de här partierna kommer sticka ut lite extra. Och det är därför man lägger ut det här uppe på kindbenet. För de vill man ju att de ska poppa fram. Krämiga produkter ska hålla hela dagen så måste man pudra på dem. Jag använder lite av Tikkis mineralpuder i en nyans ljusare än vad jag brukar ha på det här partiet. För skulle du lägga din vanliga färg på det här så skulle det nästan försvinna lite grann. Och sen applicerar jag bara min vanliga färg på resterande delar av ansiktet. Jag vill förstärka den här effekten lite grann och det här kommer jag göra med en ögonskugga från Paris Berlin som heter 43 som är en jättefin highlighterfärg, alltså en ljus färg för att ljusa upp ansiktet. Man kan också hoppa över den här metoden som jag gick igenom först med concealern och bara använda ögonskugga. Så använd en mindre borste och applicera precis på samma sätt som vi gjorde tidigare, alltså under ögat, ner till näsvingen, viktigt är att den inte går längre ner i näsvingen och ut på kindbenet. Och det här kommer också hjälpa till att ljusa upp området runt ögat ifall att man för exempel är mörk och blå. Och nu tänkte jag också bara visa lite lätt hur man gör om man vill använda sig av solpuder eller contouring och rouge tillsammans med det här. Och det hjälper också till att framhäva den här sminktekniken som jag har gjort. Jag kommer använda rouge och solpuder från Isadoras Face Sculpture Palette Sun Glow. Så vi börjar med solpudret. Och nu har jag fuskat lite ut klart där för att ni snabbt skulle se skillnaden. Och det jag har gjort är att jag har lagt ett solpuder i kinskuggan precis ovanför det här triangelområdet. Det viktigaste är att man inte går upp på det här området där vi lagt triangeln. Så i kindskuggan på kinderna och sen bara lite lätt i pannan för att forma. Och sen kommer vi också gå på med ett rouge. Och det viktiga nu är att vi inte går upp för mycket på det ljusa utan lägger den precis under. Men ändå uppe på kindbenet. Så
sådär, och då var ditt tipset klart. Och ni ser vilken effekt det här gör för ansiktet. Det ger verkligen ansiktet helt lyft. Vill ni göra en naturligare variant av det, så rekommenderar jag er att ni bara använder en ljus skugga, som för exempel den här 43 från Paris Berlin, och bara lägger den lite lätt uppe på ert puder eller uppe på ert mineralpuder, så får ni en lättare vardagsvariant, eller om ni bara vill ha det lite mer naturligt. Hoppas att ni gillar det här makeup-tipset, och berätta jättegärna hur det gick för er när ni testade det här. Gilla gärna klippet, kommentera, jag läser alla kommentarer, och sen så ses vi i nästa klipp. Hejdå! Thank you.